Så här kommer en färsk Melodifestivalvinnare. En stor applåd för Loreen! Vatten. Hur mycket har du sovit sen du gick av scenen där på sig? Allt som allt. Mm. 5 timmar. Nej, vänta. Alltså per dygn så där 4. Ja. Jag blir det 8. Ja, det blir inte så mycket. Jag är helt disorienterad. Jag vet inte. Ja, det var lördags du vann. Det var lördags. Vad är dagen då? Nej, inte riktigt. Det kommer nog ta ett tag, tror jag. Jag tänkte bara med, vad gjorde du helgen då? Det rör snyggt. Ja, men jag tänkte. Du, vi måste prata om det. Jag hade förmånen att få sitta på plats i Globen och se hela spektaklet. Hur upplevde du, vet man, presentationen innan? Ja. Kände du att det jublades kanske dubbelt så högt för dig som för någon av de andra? Ja, jag var lite frustrerad. Alltså, jag har fått höra det efteråt, för jag hade ju in-ears liksom. Ja, det hade så det var lite ljud som kom in i mikrofonen och liksom... Men inte allt, jag hörde inte allt. För det var ju nämligen när de presenterade artisterna, det var ju ett sånt jubel, jag har aldrig hört sånt jubel. Jag får gå så bara tänka på det. Dödliga som satt och tittade på tvn märkte det här ljudet. Och jag tror att ljudet var Loreens mamma. För här hörde jag, skulle... här hörde jag även när jag hade vunnit så längst fram. Jag var inte helt tyst när hon är i Globen och tittar på sin dotter. Och sa, ah, var hon glad? Vad var man glad? Kom det tårar? Jag tror, ja, hon grät ju faktiskt. Grät du? Ja, senare på det kom efteråt. När allting släpper? Ja, då kom det liksom. Hur spänd har du varit inför det här? Tokspänd. Du vet, alltså, eftersom att jag inte är dansare från början. Står där och sen så var det jag som kom på den briljanta idén att ha ett podium som är 4x4 meter. Så att, alltså, och så. Men, så att, ja, jag var nervös. Och under hur många veckor har du varit så här? Ofta så kommer det en vecka innan, liksom dagarna innan, då slår det mig. Liksom, för då ska jag ställa mig där och repa grejerna inför publiken. Men hur jobbig har den här pressen varit att vara just stor favorit? Ja, men den är jag kopplat bort. Vad har du kunnat göra? Vet du det? Eller säger du bara? Jag har redan alltså, ganska så nej faktiskt inte, utan jag har ganska så höga förväntningar på mig själv redan. Liksom, så att, ja, jag har kopplat bort det. Det räcker med mina egna förväntningar. De är jobbiga. Vad har du för förväntningar nu då? Nu ska du till Baku. Baku. Man vill göra det bättre, vill man ju. Nu har vi mer resurser. Att kunna jaha, liksom... det? Ja. Och vad händer? Ska du ta 3 dansar då? Jo, men säg. Säg. Jo då, det får du. Det får du. Det är bara vi här. Vad ska du göra? Nej, kanske vi är 2 månader kvar så att... Jag ska bli lite starkare. Några steg ska jag plocka bort helt och bara maxa ner. Sen så kommer jag leka med ljuset. För nu och podiet kommer bli större. Definitivt. Ja, nu är det bara större podiet. Mer ljus. Bring me. Stjärnfilter finns något som heter också. Mm. Det var ju en annan fantastisk upplevelse på efterfesten efteråt. När Loreen gjorde entré i lokalen, det är säkert 2000 pers, jag vet inte, det var jättemycket folk. Och så plötsligt så stänger de bara av musiken, typ Charlotte Perrelli. Och så sätter de på, ja men de kör mycket slagers på festen, förstås, för det är en sån fest. Och så sätter de på Euphoria. Och så börjar det bara smattra med alla de 150-200 fotografer och videogubbar. Och Loreen skulle in till scen. Så att, det var som en massa med folk som rörde sig och det var blixtar och allt det där. Det var det mäktigaste. Hur var det var mitt i den där gropen av människor? Alltså, lite jobbigt. Jag knackade ju på vakten. Jag bara, men hörru, kan inte du bara sluta här? Ja, men lite jobbigt var det faktiskt. Det var ju så himla tajt allting. Och så kom jag där med läderjackan liksom i svart och biter och kände liksom... Ja... Och det var ju din entré till lokalen. Och alla bara, och så alla andra skulle ta kort. Det var som att det var 50 stroboskop där inne. Du stod också att ta kort. Nej, jag sprang in och ställde mig bredvid Loreen. Inne i gruppen. Hej, vad roligt! Nu ska vi partaja! Vi ska prata lite mer om Baku! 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 Jag kommer tillbaka om en liten stund. Så en bra nu på en gång också. Snart tillbaka. Vad
Rosenhala Nine måndag med Loreen. Ja, snart är det Baku för dig. Ja. Men först måste vi, så du var ju här förra veckan inför och pratade upp dig, kom upp dig lite grann och kände feelingen och fick smaka på uppmärksamheten och var vinnare lite grann. Ja. Då sa du till mig och till alla andra att du skulle vara borta 10 dagar på en retreat och låta munnen vara stängd. Mm. Okej, okay. Inte 10 dagar, det blir 5 dagar. Jag har inte råd med 10 dagar, kanske det blir 5 dagar. Det var det. Men du kommer i vart fall åka dit 5 dagar? Ja, lätt. Och där gör du innan finalen, eller? Ja, gud ja. Ladda batterierna. Och det i sig är din enda lediga tid innan det är dags? Vad sa du? Är det din enda lediga tid innan det är dags? Ja, alltså även om jag inte har jobb så har jag jobb. Jag är en workaholic, liksom. Jag älskar att alltid göra någonting. Så att med det här så kommer jag kunna... Jag får ju inte göra någonting. Men får inte göra, blir det inte så att turné du ska åka runt i hela Europa? Nej, men det är just under de här 5 dagarna. Ja, då ja. Då får jag inte göra det. Men har du varit på sånt innan? Jag kommer inte ihåg om du pratade det. Ja. Sist. Du har varit på sånt innan? Ja. Ja. Gud ja. Gud ja. Ladda batterierna liksom så man har någonting att pynta ut. Annars blir man helt tom. You tell me. You tell me. Jag sitter ju bara ger och ger. Nu är jag klart 5 minuter. Nej, jag har 10 sekunder kan jag vara tyst. Det är mitt max. Har du fått ett schema framöver? Vet du exakt hur mycket du jobbar? Nej, men alltså, eftersom att vi inte förväntas att vinna så hade vi ett schema som var lite grann utifrån att vi inte skulle liksom vinna. Hade du inte förväntat bara... att vinna? Nej, faktiskt inte. Jag sa ju att du skulle vinna. Ja, men du sa det, men du vet. Adam alltid rätt. Ja, ja. De senaste 5 åren i alla fall. Inte för att det spelar någon roll. Men det hade jag. Du? Baku heter ju stället. Och då tänkte vi att det kunde ju vara lämpligt om du fick en liten... Här har du en stadskarta. Ifall vi ger ut på en liten promenad i Baku. I Baku. Här, titta, så fint. Det ligger ju jättefint där vid det blåa. Så har jag inte trodde att Baku låg i Karibien. För det låter väldigt karibiskt, gör det inte? Nej, det här är inte Karibien. Det är, tillhör ju Europa. Det är en liten bit därifrån. Så där har du den stadskartan. Sen har du den här också, jättebra guidebok. Ja, så det står vilka restauranger och så. Liksom. Ingen parlör tyvärr. Men det är restauranger och hotell. Sen har du en bit, jag ska inte ta med fingrarna, men det är en bit, det är halva. Ja, men det här är lite bakuanskt. Ja, och det är en superspeciell bakuansk grej. Det är en azerbaijansk specialitet. Nej, men det här är till vi hemma hos oss. Liksom. Ja, den finns i Turkiet och Iran och finns överallt där nere. Men nu är det här en Baku-variant. Ja, förlåt. Jag trodde det var som naturtvål. Ja, inte alltså. Nej, det är inte naturtvål. Och så ska Danne Lindblad komma in också och så ska du få höra nationalsången från Azerbaijan på en sopranino. Då kanske vi ställer oss upp. Ah, för det var lämpligt. Ja. Som på en tandpetare. Den ser så liten ut framför dig. Men är det från Azerbaijan? Ja, att det här är Azerbaijans nationalsång. Ja. Ja. Danne kan allt. Han är multiinstrumentalist. Ja. Han är vår assigned, han spelar alltid fanfar. Husfanfarspelare på något sätt. Ja. Det har du med all rätt. Jag tänkte också ge dig några fraser här. Jag vet inte, kan du azerbaijanska? Nej. Här finns det en fras som jag tror att du kan behöva. Oyun chumo, görup zenmi. Endene karashalvar olan, yalm ayak bir oglandir. Ja, just det. Det betyder, har du sett min dansare? Han är barfota och har en svarta trikot. Bär med dig den. Det ska jag. Den kan du ha mycket glädje och nytta av. Florian, än en gång stort, stort grattis till serien. Och tack för att du kom hit och utlåtade. Den där är färsk och fräsch. Är det där? Ja. Det ser lite kik. Jag brukar kalla det för plan med halva.
Ja, det där ser du såg ut och förväntansfullt. Ja, det heter pistachio och halva. Och så tar jag med det här till dig. Det är till mig. Tack så mycket och grattis Loreen!